Det här är Eftersnacks med Kalle och Sofia. Vi är lite lama, eller? Ja, vi har försökt att göra någon form av extra insatt. Inslag? Inslag i paradrätten värld, men bara med oss två. Mm. Jag menar, det är klart man kan, vi hämtar inspiration från samtalsämnena under senaste avsnittet av paradrätten. Och något som slog mig när vi spelade in med Fara och Grot, tycker jag att det är ganska påtagligt. Hur mycket man inte kan. Och då menar jag inte det jag kanske menat tidigare i mitt liv. Så här, ja, jag vill också lära mig saker om antikens kultur och samhällsliv. Utan så här, Farao kan ju så mycket saker som jag inte kan. Mm. Ett bra exempel. Våga provocera. Våga säga saker som är opassande. Våga äga sin sexualitet på ett humoristiskt sätt. Alltså det finns jättemycket. Gå över gränsen. Och... ja. Så det jag skulle vilja prata om, det är så kallad personlig utveckling. Mm. Vad är det för tröttaste dig? Jävla uttrycket. Nej, men det är tröttsamt när det alltså, inte de här... analyseras. Men i ordet kan du inte ha någonting emot. Nej. Det är viktigt då. Men jag stör mig bara på att hela det har blivit hijacket av Instagram-coacher som kallar sig coach. Men vadå coach? Mm. Vem är du och kallar dig coach? Vem är du att lära andra om framgång och sånt? Alltså det är så provocerande. Mm. Så bara, aha, du är född 00. Okej, visst, lär ut dina klyschor till mig då. Mm. Jag vet inte, jag är så cynisk ibland. Men det handlar väl om att ta ett kliv åt ett håll som man kanske inte har vågat göra tidigare. Och då händer någonting med en. Och då utvecklas man som människa. Ofta blir man ju utvecklad av jobbiga saker. Och när man då är lite, har lite katastroftankar eller är rädd för något eller hypokondrisk. Mm. Och har massa sådana. Då är det jätteläskigt att göra saker man är rädd för. Eller är det väl läskigt för alla människor? Alltså, jag tänker på, ja, jag tror att det är så. Jag tror att personlig utveckling handlar om att växa. Och om en växt ska växa, då måste du göda den med vatten och lite, lite energi och solljus typ. Lite piss typ, lite så här guldvatten. Ja, vad man nu, det finns för mycket rattelkurer. Men när man liknar sig själv i en sån blomma då, kunde bli den här Instagram-klissan. Ja, jag tänkte men jag, det. Missa inte kalla sina Instakonto. Det är klart man inte behöver gå igenom sitt liv utan att någonsin lära sig mer efter skolan. Men om man vill att saker ska bli kul så har jag svårt att se att det kan vara roligt om man inte lär sig något nytt. Men jag har märkt så mycket senaste åren, eftersom jag har provat så mycket nytt, hur tufft det är bara. Att känna att man inte kan. Ja, ah, det är så jobbigt. Och känna sig dålig. För man älskar att hålla sig i sin komfortabla zon. Ah. Comfort zone. Alltså, det är jobbigt att försöka liksom hitta kärlek där man tror att man inte kan. Det är jobbigt att ge sig på och hålla på och måla massa teckningar i någon form av YouTube-serie. Och så tycker man att allt är så fruktansvärt fult. Och så känner man att man är en fake. Och en sån här, vad heter det, som man skulle bli påkommen, vad heter det nu igen? Imposter syndrome. Och så känner man typ att man, jag vet inte, jag är tung idag. Du har ju också du jobbar ju parallellt med lite grejer. Det är väl därifrån det har kommit den här känslan du har nu. En stressad känsla och där du har fått feedback som gör att du känner dig dålig. Ja. Ja. Jag jobbar med en sak som jag tycker är ytterst svårt, men väldigt kul. Och när man får negativ feedback, då känner jag att så här, inte ledsen för att säga, åh, du var elak mot mig. Absolut inte, utan helt plötsligt, jag inser att jag har lurat mig själv. Jag trodde så här, det här kan jag. Det här går bra. Det är svårt, det är tufft, jag måste anstränga mig. Men om jag bara jobbar hårt så kommer det gå. Och så bara, men vem försöker jag lura? Jag försöker lura mig själv. Jag lurar mig själv att jag kan det här. Alltså det är som att typ jag har sprungit 2 halvmaraton det här året, 2024. Och börjar, jag har tränat till det, absolut. Men börjar ett sånt lopp med att tro så här, det här klarar jag. För annars skulle jag för fan mig aldrig sätta igång. Jag skulle ju aldrig börja loppet. Nej. Jättebra en övertro på sig själv. Till viss del, ja. Jag men sorgen då när man inser, vem var det jag försökte lura när man står där och går i mål på en jävla vandringstid? Alltså, ja. Usch. Man bara, har jag gått baklänges i påbid? Nej. Ja, lärde. Och jag menar inte att det är liksom, jag menar inte att det är något fel med att vara en person som verkligen har en stor övertro på sig själv och så. Det är bara så lätt att säga att så här, det är viktigt med personlig utveckling och du får aldrig stanna upp. Och man bara, ja fan vad det är mycket att begära av folk. Ja. Vet ni hur tufft det är att alltid vara utanför sin comfort zone? Kan man inte bara någon gång få vila? Det är det enda jag vill just nu. Har inte det här mycket med prestation att göra bara? Det här vi pratar om nu.
Det är väl gör. Där så pengarna kommer in, eller? Ja, men du vill väl inte att allt ska handla om pengar? Om vi ska men allt handlar ju om pengar. Ja. Alltså, jag vill inte det, men jag kan vilja vad som helst. Ja. Jag kan vilja att alla ska vara en stor familj och bara laga mat ihop. Ja. Alltså, så ser det inte ut. Nej. Nej, det handlar om att jag ska betala min jävla hyra här. Ja. Eller hyra, ni förstår, räntor. Alltså, ja, han äger sin bostad, det ska vi vara ärliga med. Nej, banken äger. Det är en jävla skillnad. Ta som banken. Lägg av. Vadå lägg av? Det är ju sant. Jag äger inte ett skit. B-A-N-K-E-N. Banken. Transfetter också. Nej, det är jätte... Men sluta. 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 Det är jättelätt. Ja. Sen är det så svårt. Man kan ju aldrig se... Tänk, man kan ju aldrig se sig själv utifrån. Folk tycker att du klarar en massa saker och att jag är så modig som vågar stå på scen. Man bara... Att stå på scen är min comfort zone. Förstår ni hur lätt det är för mig? Att kliva upp på en scen inför 800 personer och bara... Skoja lite. Bara, fånga upp en stämning, börja driva om något. Vem tror jag att jag är som gör sånt? Men nu är det så bara. Jag gick ju med 2 år tidigare i Åkersbergarevyn. Jag har säkert pratat om det här innan i paradrätten. Och du med flera har ju lärt mig och fått mig att inse att jag är ganska dålig på att samarbeta. Det är väldigt mycket one man show. Om jag ber någon om hjälp eller någon annan hjälper mig, då backar jag. Och bara, men då tar du över. Alltså, jag vet inte hur man samarbetar. Mm. Och att vara med i revyn har ju tvingat mig ut på massa läskiga stigar i så här, att samarbeta och få kritik för mina texter. Jag bara, det var jättebra text. Alltså, jag är så van att göra allting solo. Så för mig har det ju varit att lämna sin comfort zone när jag så här, steppa ner från sin egen pedestal. Vara en del av en grupp där alla är helt jämlika. Och jag menar inte att jag vill ha det ojämlikt annars. Eller att jag är på en pedestal. Men det är väldigt ensamt i det här jobbet ju. Mm, exakt. Så för mig har det varit så här en utmaning att... Att lämna comfort zone för... Och då när man lämnar sin comfort zone, då ska man känna sig dålig. Alltså, det är så skönt att vara kvar i comfort zonen. Men så fort då man möter någon som ger en lite motstånd så bara... Då får man ju sån jävla kall dusch typ. Exakt. Exakt. Och det är mycket begärt av någon. Och man brukar prata ibland om äldre personer bara... Ju längre du har levt ensam, desto svårare det är att flytta ihop med någon igen. Alltså folk pratar ju så om sina äldre. Tog du åt dig? Mm. Och du är inte äldre. Jo. Jag menar så här, äldre singlar, någons mamma som har varit singel i många år och bara... Nu är det för sent. Hon kommer ju aldrig orka anpassa sig till en annan människa. Mm. Och det är tufft. Och det är exakt det som är grejen. Ja, och det måste ju ha med comfort zone att göra. Mm. Men kan man inte vara kvar i sin comfort zone hela livet? Jo. Och inte någon personlig utveckling. Ja, alltså... Man utvecklas ändå på ministeg eller på ett minisätt. Det är möjligt att det är exakt så. Att man, allt det här bara är ett stort lurendrejeri för att vi ska vara duktiga slavar för en kapitalism. Ja, och må lite dåligt och bara, jag måste, sänka huvudet. Och bara, jag måste vara något, jag måste bli något. Men egentligen så här, om vi fokuserar på det jag faktiskt vet att jag tycker är viktigast. Det vill säga lite fucking vänlighet och gemenskap. Mm. Då blir det ganska fjuttigt huruvida jag har en titel eller tjänar mycket pengar eller bor på en viss adress och sånt. Det är bara det att det man måste kunna då, och det är ju att kunna be om hjälp. Mm. För det är ju lite udda beteende i vår samtid. Alltså, ja. Man måste ställa sig utanför normer då. Mm. Och säga så här, får jag bo med er? Får jag bo på er vind? Ja. Jag kan laga middag ibland, du vet. Alltså, våga vara i behov, våga vara svag, våga... Ja, men det känns så osvenskt också. Usch, vad svårt. Att vi håller oss på vår kant och... Min kompis gjorde en bra spaning. Jag förklarade den här snörmetoden för henne när man ska vattna blommor när man är bortrest. Genom att ha en karott med vatten. Och snören som går ner i sina växter. Så självbevattnar den upp till så här 1-2 veckor. Hon suger. Hon bara, men det var då jävla... Ska man inte ens kunna lägga sin kompis och komma med vattnet? Nej, man kan inte ens bara vattna blommorna till varandra längre. Vi ska göra allt själva. Hon hade så rätt i det. Jag bara, fan vad du satte huvudet på spiken. Mm. Ja, man ska klara allting själv hela tiden. Ja. Och det är det som är så tufft när man är trött. Att om jag går och lägger mig nu och checkar ut en vecka. Ja. Det känns som att allt kommer falla. Alltså, men det gör det ju inte. För jag har ju nästan aldrig testat. Nej, men jag tänkte jag bara, inte vågat testa. Om jag skulle bli sjukskriven nu, typ om jag skulle bli utbränd. Nej, men jag hinner inte bli sjukskriven. Nej, du tackar att jag har skrivit kontrakt. Ja, jag har ju massa saker framöver. Mm.
Och det är också kapitalistiskt, tänker jag, att bli den här råttan i systemet. Att glömma bort sin kropp. Och att den inte, det är inget vi har liksom kunnat konstruera själva. Det är ju evolutionen som har gett oss de här förutsättningarna. Men det skiter vi i. Utan vi bara älger på. För ett kontrakt i juridik är viktigare än... Och på bara, det då att... Vilka är vi att bestämma det? Och att på det så ska vi då bara känna oss värdiga som små råttor när vi klarar någonting. Ah. Lilla råttan som tränar så här. Jag menar vad råttor tränas till. Lägger sin tass på den här knappen och får en godis. Det är hela ens liv. Mm. Därför man också blir provocerad av människor som inte följer de här lagarna. Mm. När man träffar någon bara, fan vad lat han är. Han har fan inget driv. Man bara, nej, kanske asskönt för honom. Men det, jag tror att jag på många sätt, många har en sån bild av mig. Så här, att det är inspirerande. Att, så här, vilket jag, till viss del är jag ju glad för det. För det har ju, jag har ju fått kämpa för i motvind. Alltså att göra olika saker och våga så här, prova. Men jag har ju en jätteresa kvar. En av anledningarna till att jag inte har gått in i fortsätta resa, det är nog just att jag är rädd för att bli uppfattad som den där lata. Den där släken, den där som inte tar tag i sig. Ja, det är så fult att vara en sån. Ja, och det skäms jag över typ att säga. För att jag vill ju vara en som bara, nej, men det skiter jag i. Men det gör jag inte. För jag har ju mina föräldrar och mina normer och idéer om det också. Det som jag önskar att så här, tänk om jag bara sätter på den här och rotera. Oj. För jag gör som jag vill fram till domedagen är kommande. Nej men ja. Gud, nu börjar jag gråta typ. Nej, jag gör. Kanske när jag börjar få en stroke nu. Som faro, för att skjuta tillbaka till faro. Nej men det är kul att vi romantiserar sådana. Alltså jag romantiserar ofta människor som är så här, de har lite så här långt trassligt hår och någon lång kappa och så här, lite konstnärer i Gamla stan typ du. Fast jag tänker ofta på kvinnor som har så här. Mm. De är så här fria. Marie Olsson Nelander i Gamla stan. Ja, lite Marie Olsson Nelander möter Kristina Lugn. Alltså de är så här intellektuella men de är också så här fria. Mm. Möter Kristina Skolin som hade betyg. Ja, det är den romantiska bilden. Men träffar man någon som på riktigt är så här queer eller lite utanför samhället eller bara, du vet folk som är lite jävla udda. Då är det ju det är ju livsfarligt då ju. Tjena! Alltså jag älskar att gästerna går rätt in. Hörrni, vi ska inte avslöja vem det är utan vi ska säga titta på oss. Men vänta, vi ska kolla i ordning. Vi kan kolla om vi kan avslöja vem det är. Men jag kan ju börja av då. I den kameran till att börja med, tack för att jag kollat på Eftersnacks. Men Sofia kollar upp om vi kan avslöja. Nej, det kan vi inte. Utan... Det är en cliffhanger. Ja, tack men, för att ni har tittat. Men vänta. Tack. Håller du med om att de som på riktigt är så här queer, som inte är Marie Olsson Nylander, Kristina Lugn, romantiska bilder. Ja. Vi som flock blir ju rädda för sådana människor. Ja, de väcker ju upp, om inte annat så tror jag att de väcker en tanke om ett alternativt liv. Vad händer om jag inte är lydig råtta? Exakt. Och det är det vad öppnar sig för möjligheter då? Det är ett bråddjup av livsmöjligheter som är otroligt skrämmande tror jag. Så kapitalismen håller den. För varför har jag slösat bort mitt liv med att bara vara en lydig råtta tänker man. Ja, verkligen. Blir man arg med de orden. Tack för att du finns. Tack för att ni har kollat. Förstod ni något av det vi sa? Skriv en kommentar. Vi tar nya tag nästa vecka. Där. Tar nya tag nästa vecka. Tack för att ni har tittat. På söndag kommer ett nytt avsnitt av Paradrätten. Så är det. Tack. Hej. Hej då. Från två råttor. Hej då. Hej.